På senare år har Lotta Engberg mest gjort sig känd som bejublad programledare i olika underhållningssammanhang på TV4, samma kanal som även hennes sambo Mikael Doktor Mikael Sandberg är knuten till. Sedan 2004 leder hon egna allsångsprogrammet Lotta på Liseberg om somrarna. Dessutom syns hon som en av två programledare tillsammans med Stefan Odelberg i Bingolotto men nu kommer Lotta Engberg med ett nytt besked som gäller den egna artistkarriären. I en intervju med Lotta Bromé i radiokanalen Mix Megapol meddelar nämligen Lotta att hon inte kommer att återkomma som artist med ny musik i framtiden. Samtidigt kommer tv-tittarna även i fortsättningen få höra henne sjunga i tv-rutan. På något vis har jag liksom tagit bort det ur mitt liv, samtidigt är det inte så för jag står ju och sjunger på Liseberg också. Men Solist-Lotta tackade nog för sig för länge sedan faktiskt, för ganska många år sedan, säger Lotta Engberg i Mix Megapol. Istället kommer hon även i fortsättningen att vara programledare i tv. På frågan om hur det känns att ha lagt artistkarriären till handlingarna säger hon. Jätteskönt! Absolut, jag lovar dig! Det är inte så där att det beror på att det inte är någon som vill att jag ska sjunga, utan det är att jag själv, säger Lotta Engberg och utvecklar. Jag älskar ju att stå på scen och jag älskar direktsändning, men jag vill inte vara huvudpersonen. Jag tycker att det är fruktansvärt roligt att få hälsa gästerna välkomna, prata om hur duktiga de är, och jag vill inte prata om mig på det sättet.